there's so many people in this room. Oh, what's coming stuff now? Rensa själen så jag sticker till Sälen. Platsen som uppfyller min ideologi. Massa bärsbrudar och schysst afterski. Dumpa prylarna och dra till backen. Skidorna är på att gå med fiska attacken. Nu är det dags för största bedriften. Jag har lite knas med att fånga liften. Jag brukar få ta hjälp av en grinig liftfärd. Men jag är stolt så det blir vandringsfärd. Utmattad och helt paj i kroppen. Sätter mig på knä, skriker äntligen toppen. 2 hours later. Luktar i fitta. Luktar lite godare än fitta faktiskt. Fitta. Jag kör nog läsk. Jag har... Jag får komma. Put it in the car. And cleaning the house. Och din mamma. Do you hear me? Where are you? It's dinner. Martin, du vill inte köpa Coca-Cola. 25 spänn för... Yeah. Vem kebab? Darling! And then we go to Lappen and eat Lappen! Lappen! Why are you... Lappen! It's a famous story. I'm famous for being fast. Sponsor oss. No. Ah. This is very nice. Jag hade inte tuttat i nian, men jag har en 10 och 10 ändå. Men det var kul. Det är som en sexa. Oh my god. 14.